Hej och välkommen, det är Nick Agrem igen. Den här gången så går jag igenom överslagsräkning. Många undrar, när behöver man överslagsräkning? Jo, det behöver ni när ni ska gå till affär till exempel, eller hoppa. Och ni orkar inte ta fram miniräknare, eller det är lite skämmigt kanske att ta fram miniräknare, eller en mobiltelefon med miniräknare för att räkna. Men man kan göra så att man kan vara ungefär, inte exakt men ungefär. Det är överslagsräkningsberäkning som ni har i er bok definierar så här. Ersätt de givna talen med så enkla tal att beräkningarna blir enkla att utföra i huvudet. Men resultatet blir ungefär detsamma. Men det finns principer som ni ska tänka. Till exempel, vi ska prata om addition. Addition. Och multiplikation. Så om ni till exempel multiplicerar, adderar med 875, adderar med 545. Vad ni kan göra är att ni höjer den här, ni höjer en av dem. Ni höjer en av dem som jag har sagt och sänker en av dem. Så blir det 875 är, höjer vi den till 900. Men 545 sänker vi den till 500. Så blir det ungefär 1400. Till exempel om ni multiplicerar 2,8, multiplicerar med 3178. Så höjer ni den här, sänker ni den där. Så har ni 3, multiplicerar med 3000. Så har ni ungefär 9000. Så sänkte vi, det höjde vi 2,8 till 3. Men vi sänkte 3178. Men om det är subtraktion. Och division. Då gör vi så här. Antingen vi sänker båda. Beror på. Eller höjer båda. Så till exempel 19,4 genom 4,7. Om vi höjer båda, det här är 20 och det här är 5, så har vi 4. Så, det är närmast egentligen. Närmast att vi höjer dem, bägge två. Så ungefär den där. Och, vad händer då om vi sänker båda? Jag kan inte se att jag kan sänka dem till 4 och den här blir. Närmast 16, men det är så svårt att varför jag måste göra det till 16. Så kanske det enklaste just nu är att vi höjer båda. Eller sänker båda om tillfället visar. Så, i er bok så har ni den här läsuppgift. Erik ska åka utomlands och köpa 215 euro. Euro, så. En euro kostar 9,74. 74 kronor. Lika med en euro. Så. Vad får han betala? Gör överslagsräkning. Vad visar räknaren? Hur ska vi svara? Jag gör bara överslagsräkning, så gör ni med miniräknaren. Så 215 multiplicerar med 9,74. Jag skulle sänka en och höja en. Så jag sänker den här till 200. Och höjer den till 10. Så det är ungefär 2000 kronor. Och
Visar miniräknaren lite här är 2094,1. Erik får betala 2094 rabatt då. Men om man tänker så, jag, till exempel jag är Erik, så går jag till Forex till exempel. Och jag vill ha 215. Säger jag, ja, det är ungefär 2000. Så det spelar ingen roll den där 94 egentligen. Det beror på om man har exakt 2000, så det kanske är lite knepigt, men annars det är inte så stor betydelse egentligen. Så jag hoppas att ni har lärt lite och jag går igenom eller jag löser alla de uppgifterna som finns i boken. Ha det gott!